Ja, men det har varit en fantastisk dag att få tillsammans med kronprinsessan och en drygt 100 vandrare uppleva Skuleskogens nationalpark med kalottberg, klapperfält, sådana där fenomen som man ser just i Skuleskogen. Ett litet axplock av världsarvet. Och sen har vi naturligtvis också varit vid Slottavskrevan, den här enorma klyftan som är ett signum för Skuleskogen.